Okej, om vi vill använda det digitala oscilloskopet för att mäta frekvensbeteendet av våra kretsar, så kan vi använda oss av de här fälten här nere som vi når via automeasure, där vi kan ställa in saker som top-to-top-värdet, frekvens och fas, och det är förberett redan nu. Vi kan kolla hur de är inställda. Vi går till automeasure, får vi upp den här menyn, där vi kan titta på de olika platserna. Här har vi plats 1, det är den. Där mäter vi peak-to-peak-värdet av kanal 1. Plats 2, peak-to-peak av kanal 2. 3 är frekvens av kanal 1. 4 frekvens av kanal 2. På plats 5 har vi ingenting. Och på plats 6 har vi fasen av kanal 2 i relation eller med referens kanal 1. Det är bra. Sen ska vi göra samma sak som vi gjorde med det analoga oscilloskopet. Vi ska först kalibrera eller justera vår prova. Och då ansluter jag den gula proben till kanal 1 som är den gula kanalen här. Jag går till Setup och har punkten Probe Adjust här, som exakt beskriver vad jag ska göra. Connect the probe to any analog channel of your choice. Det har vi gjort. Connect the probe tip to the probe adjust pin 50. Och då ska vi kolla vilken det är, och det är den första här på oscilloskopet. Och då ser vi bilden här uppe. Press corresponding channel menu soft key for next alignment step. Och vi har kanal 1 här, så jag trycker på kanal 1. Och nu trim too high. Idealt ska det se ut som 2an. 1an är too high och 3an är too low. Och det vi ser här är faktiskt den första bilden här. Och nu ser vi här en bild att jag ska återigen vrida på den här lilla ratten, den variabla kondensatorn som sitter här. Och vrida tills det ser så nära ut den där bilden som möjligt. Och det har vi här. Next step. Nu ser vi att vi har en oscillation i början av vår prob. Och det ser på vår puls, och det ser nästan ut som det där. Så här ska det helst se ut. Och nu ska vi gå och ratta på den här ratten istället. Och då ser ni att jag kan faktiskt öka eller minska det. Och så här är det nog det bästa jag kan göra. Kanske så här. Och så har vi ett till step. Nej, det har vi inte. Vi kan gå till next channel. Och till next channel så ska jag nu ansluta den blåa proben till den blåa kanalen och klämma den fast på den här anslutningen, och så går vi till channel 2 här. Och samma sak här. Vi har en bild som ser ut så där. Vi vill ha den här fyrkantsformen, och då har vi den närmast i den här inställningen. Sen går vi till next step här, och vi ser samma sak här, och där ska jag nu vrida på den här knappen. Och jag säger nog att det här är för oss det optimala. Det här är faktiskt inte relevant för våra frekvenser och för våra mätningar nu. Det här kommer synas vid väldigt höga frekvenser som vi inte har en chans att mäta idag. Så, då har vi i alla fall också här nu två finjusterade prover. Vi kan gå exit här. Och vi kan nu ansluta oss precis som tidigare. Det här var en ingångssignal. Vår utgångssignal har vi här. Eller här om ni vill. Syns det? Jo, det syns. Tidsbasen stämmer inte, så vi vrider ut tills vi får en bild som den här. Vi ser att triggerslopen just nu är vald som negativt. Jag vill ha det positivt. Och vi ser till skillnad från analoga oscilloskopet så sitter vår triggerpunkt här i mitten av skärmen. Den här måltavlan som oscilloskopet försöker lägga kurvan genom. Och vi vrider så att den sitter på nolllinjen.
Och en ingångssignal ser ganska bra ut. Den är på 2,08 volt peak to peak nu. Och vi har ut en peak to peak som är högre. Det låter lite orimligt, men det är på grund av att vi har inte utnyttjat hela oscilloskopets känslighet. Och då får vi avrundningsfel som vi inte får när vi sträcker ut den helt. Och nu ser vi faktiskt vid frekvensen 100 kHz som var fortfarande inställt där uppe. Så har vi 2 volt in och 2 volt ut. Men vi ska förstås börja vår resa också här från 1000 Hz och sen åt bägge håll.